Nu är vi på gång. Nu håller vi på och packar här. Floden Pink Lady. Och vi ska ut och fiska tonfisk. Det ska bli jävligt skoj. Vi ska se om vi kan snacka lite med några av gubbarna här. Här har vi skepparen för floden Pink Lady. Robert, ja. Vill du säga någonting till dina tittare på Tuna Club Sweden? Idag tar vi en grander. Gör vi. Hur ser upplägget ut för dagen? Ja, vi kör med 8 spön idag. Vi är 8-mans besättning och vi går ut nu och fiskar makrill. Får vi klartecken att det blir start så går vi rätt upp till gropa och så fiskar vi hela dagen så länge vi orkar. Tack så mycket, Robert. Vi ska prata med tonfiskets grand old man i Sverige, Janne Olsson. Ett ögonblick. Tonfiskets grand old man i Sverige. Tackar, tackar. När såg du tonfisk i svenska vatten första gången? I slutet på 50-talet, men jag kan säga att 1964 så såg jag jättemånga ute vid Paternoster när de jagade ytan där så. Du var med förra året. Ja. Det blev en tappa då på din första tur. Har du några kommentarer kring det? Ja, det var bara en stor upplevelse. Dels att vi fightade så länge och sen när man såg all tonfisken hoppa där ute. Det var ju som good old days. Härligt, härligt. Vad har du för förväntningar på dagen? Ja, det är 50-50 så det är för att... Men med Robban som skeppar så brukar det hända någonting. Så att får vi på någon bara så är halva seger vunnen i alla fall. Kläderna får verkligen bekänna färg idag, ja. Du. Det var ett väldigt lämpligt tillfälle att testa dem. Ja. Och så långt som vi har kommit nu så har de varit jättegoda. Ja, det är ganska stökigt väder nu. Vi ska ut och dra lite makrill. Det ska bli spännande detta. Vi tror att det ska lägga sig. Men ja, vi vet inte. Och vi vet inte om det blir klartecken än. Vi kommer att få meddelande om det. Här ser du ut. Här är lillkålan. Han är hädad. Drägerbär, det är det bara att tackla på. Och nu ska vi dra makrill. Så nu kommer gubbarna att köra. Den måste vara gelad. Ja, vi får lite till vänner. Här är Pelle Karlsson och Sättman och kompani. Ja. Vad tror ni om det idag? Bra. Härligt! Det gick bra för det här gänget förra året. De hade en fin som de märkte och så hade de ytterligare en. Så att det här är erfarna gubbar, helt klart.
Robban lägger ut sjätte agnet här. Nej, det är sjunde gubben. Sjunde agnet. Ja. Vad är planen för just det här spöet? I och med att vi har mer, ju mer spö vi har i sjön, ju mer ökar vi chanserna. Det har varit en hel del observationer och några danskar fightar fisk just nu. Ja. Har du något säga om det? Ja, det är bara att gratulera killarna från Danmark. Men det ligger ju i hotspot-området, så att jag tror att får vi nöta lite till här så smäller det. Vi har stora fina ekon 10 meter under båten. Vi har tonfisk här. Vi förbereder oss nu för tugg. Det ska bli jävligt spännande då. Jag säger, det är ju här nere vi ska må, va? Ja, var är vi här? Gött om makrillen kör upp där. Den var stor den där. Oha! Inga luringar nu. Inga spolar som står på... Alla har kostnader. De jag satt i. Känns så. Nu kollar vi alla däråt så är det hoppade folk om oss nu. Fan att inte den var igång med den. Där var det. Så, du fick den. Ja, där, jag hade den där också. Jag där också. Ja. Där var mäcken. Jag sticker där nu. Helvete vad de måste käka. Han ska ha mellan 50-100 kilo om dagen. Ja, det är lite muskler. Nu kom makrill nära, kolla! Sill eller vad? Ja, sill eller makrill. Horniga, där är det! Ja, var det inte det? Nej, jag var! Kom! Vapat, det såg jag. Den kom bra det. Frågan är om den går på andra sidan snart. Det känns nästan så. Ja, vi har hugg på Mattias drillar. Ett jävla hugg, lite kalabalik i början. Så är det, jag kommer att ställa den här.
Vi får lägga dem på denna sidan bara bort. We'll be right back.
tajta på. Ja, nu hämtar han inte linan. Det är en sån här som tjurar så in i helvete. Men... Pink Lady, den är jag. Stöbord! Stöbord! Friläge! Vi är mitt uppe i en fajt, den är stor som fan. Ja, det är grejt. Jag vill ha en drivbåt, så jag får linan ändå. Ja, men gör det. Ja, det är fullt med den. Ja, okej. Varmt och gött. Under båten på 28 meter. Ja, det har vi. 28 meter. Ja. Jag har under båten längre ner också. Kan du styra bort lite? Har vi nu någon mycket av det? Nej. Sen släng dig en krok. Hålla linan nu. Vi går linan framåt. Kommer du så ser det till dig. Ja, kommer. Ja, då är det då. Men ingen så. Ja, hur går det för er? Ja, det är en stor jävel detta. Det är en stor jävel. Ja, styrbord. Det är en stor jävla fiskare. Han är ner på 150 meter och tjurar bara. Det är bara att nöta på. Är det mycket fisk i området där eller? Ja, vi såg inga observationer, gjorde vi inte, utan... Det är bara oroligt i vattnet, så stanna på det va. Okej, är det mycket, eller vilket djup tog han på? 20 meter. Ja, då ligger vi hela. Ja, så det... Nej, det känns bra, är det? Lite halvstressat bara. Det är så god och gapat och skrek.
men vi lägger lin här där faktiskt. Vad är tandpetan? Nej, jag kan inte. Han kan inte veva tappen, den kommer ju nu. Kommer. Backa bara. Vad är kroken? Där kommer röva, aj jävlar. Helvetes jävlar! Akta tafsen nu, bara så vi inte får den runt om. Ja, det är hejland. Men vi kan inte ta hejland. Blåsa! Jo då. Kan backa där. Vänta. Vänta. Nej, nej! Släpp. Passa in för linan, för det kan dra ut av helveten han har i sig. Var är den andra kroken? Ta korken! Kom igen, stjärten! Anta linan! Jag har stjärten! Sätt fast han! Han är räddad! Han är inte räddad! Den vita, sätt fast den vita! Oh. Fan! Fort för helvete! Här har vi den! En fantastisk fisk! En helt fantastisk fisk. Har du det? Ja, bra. Säg till när vi ska lösa. Hallå, Gibson! Vi har precis lämnat över den till märkgänget här och det har gått riktigt bra. Vi hoppas att allt ska gå fint. 246 cm vägde den. Och fortsätter du filma den? Så jävla grann. Han har fått in. Det är en riktig tjockis. Hoppas han inte har fått in något i propellen. Nej. Han är riktigt fet. Nej, det är vinschen han kör som låter. Det här är riktigt häftigt. Fjärde års du har varit med för. Underbart är det. Det är så jävla gött. Ja. Det är detta man har väntat på ett helt år. Du får fortsätta filma här. Nu är den för märkning. Och här är Kim, det är projektledaren, han märker den nu. Och hans assistent som också heter Kim. Det här är riktigt häftigt. Den verkar vara i fin kondition. Där rör vi på sig. Nu ska de mäta den. Vi får se hur lång den är. Men det här är riktigt häftigt. 258! 258! Ja! 2,58! Det är riktigt stor än! Det är ett riktigt års! Kör så du ryker! Ja! Här har vi tonfisk på cirka 100 meter. Det är ett distinkt eko. Och inte nog med det. Tik Mikael. Han har bakat bullar i hela natten. Det är fan med guldstjärna på det. Riktigt! Och de är varma fortfarande. Det är så jävla mycket guldstjärna. Så gubbarna checkar bullar utav vad helvete är. Robban är helt nöjd. Och vi har fått ut en bra spread. Robban, vad tror du om spreaden? Jag tror det är kanon. Lillkola, eller AKA Lillkola, men Mattias Jonsson.
vaktar frilinesböt och det är det han tror mest på idag. Vi har fisk nummer 2 på. Vi måste ha det. Hämta rådröst. Okay, det gör Tobias. Vi har fisk nummer 2 på. Och Micke Johansson kör. Ja, det här ska du ha det. Rå,
gör inget av 10 år. Låt han ha spöt själv, men om han vill ha vitt. Jag tror du kan göra ett ut för det här, gubbar. Ja, men låt han köra lite. Nej, men kör. Du hjälper där, en på knä framför och styr. En på knä där på den sidan, Mikael. Men har ju. Ja, det är bra. Ni är på knä, Malmö. Jag tar den så här, jag vill inte. Ja, men kör. Kör på, kör. Håll där, Robba. Krokarna. Krokarna bara så håller vi spöt. Kroken. Lite styrbord, Tobias. Ska jag ta den utan mantel? Nej, det är bra. Går du i? Nu går du i. Sätt dig, sätt dig, sätt dig. Kan du bara böja dig bakåt lite grann? Jajamän, jättebra! Tack! Det ser bra ut, Robban! Ja, jag är med här bak, Robban! Ja, det har vi gjort. Kanon! Jag kallar detta för gött spänn. Ta det lugnt, Robban! Oj, fan är det sånt tuta? Böja bromsen lite? Nej, ta det försiktigt. Ser ingenting som blinkar. Ja, ta den och sätt på 72. Inte för mycket, Robert. Låt den... Det är bilden inte kommer upp så kommer ni inte på vad jag gör. Du ser linan ut på oss. Det är lugnt, Tobbe. Det är bra, Tobbe. Det är kanon, Tobbe. Ja, det är jättebra vinkel. Vi har meddelen att vi har fisk på, eller? Ja, jag är meddelen. Du är med här bort, Robert. Jag kommer upp i ytan, Lugge, va? Världsklass det. Fy fan, vilken grej är bra, Malmen drillar. Det är dagens andra fisk. Det är rätt häftigt där. Vi fick ut 3 beten. Då gjorde den en liten ryck. Och vi undrade, fan är det fisk på? Och sen gjorde den en lång rusning. Vi fick naturligtvis inte med det på filmen. Vi har ju fighten här. Förhoppningsvis vi får bort på den sidan. Geros är med som vanligt. Han brukar vara med när det är bra fiske. Robban, jag har hört att du har skrivit in tunaskeppare på ditt CV. Stämmer det? Ja, självklart. Nej, vi krokarna nu då! Och vitt sak.
gammal med. Han är ju rätt. Ja, men så det går den på rätt sida nu när vi ska. Böj upp dig, Böj. Det är ju bara att gå upp med stöd här, Ola. Ola, titta på dig innan. Fisk nummer två, bärgad. Ett jättefint exemplar. Gubbarna var enastående. Naturligtvis lite gå på skrik, men det är som det ska vara. Mattias, hjälteinsats som vanligt. Grymt jobbat. Ja, det är fisk nummer två. Ska vi se, hoppas vi att... Det är naturligtvis en stor ära att vara med i det här projektet som leds av Kim och DTU Aqua och hans team. Och vi är jätteglada att kunna bidra med två fiskar so far. Vi hoppas kanske att det kan bli några till. Skriver du upp i boken? Det är en baby! En, två, tre! Ja, det har varit en intensiv dag, helt klart. Vi har fyra hugg, två small av ganska fort. Men vi har också fått upp två, det är rätt häftigt. Och nu ser vi tonfisk, tror vi, ytan igen. Och vi har ju lagt ut. Vi tror att vi kan få en tredje idag. Vi håller tummarna.